Bingolotto presenteras av Volvo Personbilar, Folkspel, föreningslivets eget spelbolag, och Solresor. Direkt från TV-studion i Gamlestaden, Göteborg. Här är det oslagbara programmet som mixar stjärnor med miljonvinnare. Välkomna till Bingolotto. Tack så mycket, vänligt. För bara ett par dagar sedan så var det slut på årets björnjakt. För mig var det en stor överraskning att det finns så mycket björn i Sverige att vi fäller 243 djur om året bara för att hålla stammen i schack. Tänk vad jag lär mig på Vicka för Lotta. Och ni också för den delen, för det blir en hel del snack om viltvård idag eftersom våra huvudgäster är djurintresserade artisterna Lili och Susi. Dessutom delar av Bingolotto ikväll kommer att vara färgat av 80-talet. Därför på scen, gruppen Attack som ger oss Oa hela natten. Och så husbandet, ger dem en applåd. Mikko, Perra, Micke och Leif. Fast jag tror jag lämnar denna grabbar. Jag ställer den här och så får ni köra det musikaliska. Jag sköter snacket när vi nu drar igång. Och säger välkommen till Bingolotto. Ja, och då vet ni att det inte är lång tid innan vi börjar med ettans bingo. Men innan vi kan göra det så måste ni ha koll på vad ni kan vinna i det spelet. Och först ut, om ni får en av raderna, så är det en kontantvinst på 1000 spänn. Och sport och fritid, värt 3000. Grejer att handla någonstans. En DVD-spelare, 4000 är den värd ungefär. Och vidare, hus och hem och trädgård, grejer för 5 000 kronor. Bra att ha, kläder för 5 000. Ännu bättre att ha. Och så finns i första bingot en solresa. Kolla, Gran Canaria, värde massor av pengar. Och så den stora grejen, finalchansen. Tänk att få den raden. Chans att komma hit och vinna multum. Sitter ni utan lott nu, eller lottlös, så se till att lösa det på bingolotto.se. Här, mina vänner, kommer första bingot. Bertil 7, enkel 7a. Och Niklas 35, 3a, 5a. Niklas 39, 3, 9. Ivar 20, 2, 0. Olof 62, 6, 2. Den har vi där, ja. Bertil 5, enkel 5a. Ah, det var min sport och fritid rad. Börjat bygga på den nu. Olof 75, 7a, 5a. Ivar 17, 1, 7. Var är du? Där är du.
Här ser ni grejerna som vi har radat upp i spelhållan för er som får bingo och ringer in. Färgfemman, banditen och inkaguldet. Vi hade 53 däremellan. Glöm inte nu att notera femma trea. Gustav 53 och nu Olof 69. Sexa nia. Niklas 38. Trea 8. Och Niklas 37. Trea 7. Bertil 13. Etta 3. Härligt, jag har fyra i rad. På 1000 spänn. Och det är fiffigt och fint. Gustav 50, 5-0. Kolla här då, ni såg att det var en solresa på spel. Niklas 45. 4, 5. Och här ser ni bilder från Gran Canaria. Upp, upp, där gäller det att inte köra för långt. Olof 73, 7-3. Ivar 22, 2-2. Får ni bingo, ring 099 235 35 och ta chansen till vidare spel här i studion. Gustav 59, 5-9. Bertil 11. 1-1. Ivar 21. 2-1. 4 på två ställen har jag. Nu ska jag klämma dit med en full rad tror jag. Olof 64. Bingo i studion. Bertil 4. Bingo igen här i studion. Härligt. Olof 65. 6-5. Där var det bingo runt om i stugorna i sådan utsträckning att vi nu säger tack för ettans bingo. Och du som nu har fått bingo, använd telefonnumret 099 235 35. Här finns spel som ni såg som väntar på er i spelhålan. Vi tar en kort paus alltså, men strax mer bingo, vinsträng och så kommer systrarna Päivärinta. Tack till oss. Ja, ni såg glada tjejer från Lärje Angered som fick bingo i förra akten. Diana fick full rad. Hon var lyckosam i sin jakt på full rad. Lyckosam i sin inringning har vi en herre med oss här som har varit. Hallå, Harald heter jag. Vad heter du? Tjena. Jag heter Patrik. Tjena Patrik. Ringer från? Linköping. Linköping? Jajamän. Härligt, hörs det på där då när du pratar? Nej, det tror jag inte. Jag är inte härifrån egentligen. Nej, det låter lite allmänt svenskt det där bara. Precis. Men det är helt okej, du? Nej, men det är skit. Är det någon färg här som du nu blir speciellt fascinerad av? Mm, vi får se. Ja, vi tar väl den gröna. Grönt är bra. Grönt är alltid okej på något sätt. Ja. Ja. Färgfemman för dig, Patrik. Hur vet du det funkar?
Ja, tror det. Du väljer siffror tills dess att du får två likadana färger. Då bryter vi det. Finns en miljon någonstans och det finns också en bil någonstans. Vilket är din första siffra? 24. 24. Nästan längst ner till höger. 24, som i ett gammalt tv-program jag gjorde. Där man vann guld. Just det, det gör man inte här, men här vinner man andra grejer. Mat till exempel. Har du sett mat för 100 000? Du har ju redan fått en högvinst. Herregud. Det där kan hålla dig mätt i flera år skulle jag tro, om du hushållar med det där. Det är en riktigt bra grej, du. Jajamän. Nu kan du bara göra skojigt för resten av dina inkomster. Ja, det är bra. Efter nummer 24. Vad ska vi ta då? Då tar vi väl nummer 6. Nummer 6 hoppar vi till. Nu har vi här. Är du student i Linköping kanske? Nej, du. Nej? Det är många år sedan. Det är många år sedan. Okej, okay, okej. Okay. Då kanske till och med så många år sedan så det är dags att byta den gamla rostiga mot en ny. Det är 100 000 i mat. En Volvo S40. Vad säger det? Idag är en sån dag då du ska köpa en lott, vet du. Ja, det är ju tydligt det. Det är helt klart. Ja, vi kör på. Jajamän. Det är nummer, gumman. 13. Var det gumman där som gav den nummer 13? Jajamän. Ja. Vad heter... om det var tur eller otur. Vad heter gumman? Hon heter Lisa. Hon heter Lisa? Okej. Okay. Du vet att här är det så här att när man får två likadana då skickar man dem tillbaka. Ja. Men det kan du inte göra med Lisa. Nej. Nej. Det går inte. Nej. Men jag gömmer den igen, va? Och så säger vi att det gör ju nästan ingenting att du bara vann en bil. Nej, jag tycker att det är helt okej. Ja, det duger om man säger så. Jajamän. Ja, grymt bra, Patrik. Stort grattis och lycka till med dina nyvunna grejer. Tack så. Hej. Ja, det var ju en fantastisk, lyckosam inledning med mycket framgång. Nu är frågan här, nästa telefonör. Hej, hej, Harald heter jag. Vad heter du? Nej, men tjena det, Harald. Jag heter Josp. Hej du! Hej. Tjena Josp. Tjena. Ringer från? Jag ringer ifrån Uppsala. Uppsala? Ja. Du har gult och du har rött. Det var bra fråga, grabbar. Vad tycker du? Aldrig att du får det av mig, alltså. Nej, men jag tror... Röda gillar jag inte, jag tar gula. Ja, då tar vi den gula. Det är färg menar jag. Då ser vi vad som döljer sig under den. Där döljer sig Inka-guldet. Inka-guldet, du har att välja 1, 2, 3 eller 4. När du har valt din siffra så vrider jag och sätter igång flödet av guldsand ifrån Inka-munnen. Som kan stoppa på 10 000, 25, 50 eller 100 000. Det vet vi inte. 100 blir jag jätteglad för. Det gör du. Det förstår jag. Då tar vi... Ja, då trean. Vi tar trean. Jada. Jag vrider på trean och får igång flödet. Och så hoppas vi att det håller i sig länge förbi den här 10 000-ingen. Vi ska se, den kan ju stanna där. Nej, den är förbi 10 000-ingen. Härligt. Du har minst 25 000 kronor. Ja, det är riktigt bra ju. Och titta, den är förbi 25 000-ingen. Idag i Inkaschen. Den stannar på 50 000 kronor. Det är riktigt bra, Josip. Härligt bra. Ja. Nu kan du liksom raja runt i Uppsala. Ja, tackar ju så hemskt mycket. Tack ska du ha. Ja, tack ska du ha. Tack så. Hej. Ja, då förstår ni ju alla att till frispelet går den här attraktionen, Banditen. Vi återkommer till det lite senare. Nu ska vi strax få in dem här i studion, systrarna, som här introduceras av Per Dahlberg. Systrarna slog igenom ordentligt med låten Oh Mama 1987, men de var långt ifrån nybörjare i musikbranschen. De hade körat, dansat och sjungit länge. Systrarna väckte beundran och ibland också bestörtning med sin stil. De blev heta på dansgolven, deltog i Melodifestivalen, åkte på turné, slog igenom utomlands och blev liksom symbolerna för ett helt årtionde. Och sen verkade det bli djur för hela slanten och systrarna utnämndes till julombudsmän. Men nu sjunger de upp igen och vi är så lyckliga över att de är här. De glada, de snygga, de mega musikaliska systrarna Lili och Susie Päivärinta.
Fantastiskt, lika fräscha som igår. Ja, vad snäll du är. Detsamma. Ja, ja, det vet jag inte riktigt. Men det är ju sådär att ni har behållit er skönhet genom åren. Verkligen. Vad snäll du. Hörrni, nu är ni på gång igen med att sjunga tillsammans. Ja. Och då har ni ju tagit en paus liksom, men ni är på gång igen. Varför? Ja, vi kände att det var dags. Vi blev nog sugna båda två. Vi har gjort annat. Jag och min kille har fått 3 barn och sen har jag jobbat med att skriva musik och släppt en soloplatta. Och... ja, och du, förlåt att jag avbryter det nu då, men du har ju precis fått med en låt i Melodifestivalen. Ja. Ja, mm. Grymt. Mycket grattis. Ja, tack. Tack. Ska ni köra den tillsammans där då, eller? Nej, det är faktiskt inte en Lili och Susi-låt. Nähe. Men det är en bra låt för det. Vi var ju med förra året. Ja, det var det. Så precis. Det räcker för ett tag just nu. Ja, men det kan man ju säga var så att säga början på att ni är tillbaka. Så att säga. Ja, jättekul. Du har jobbat jättemycket med djur och vi kommer att komma tillbaka till det. Ditt intresse och båda systrarnas intresse för djur som kommit på kant. Nu tänkte jag att vi skulle grotta ner oss en aning i hur det började. Åh, vad mysigt. Ja, när Per Dahlberg, vår reporter, berättar om er väg till höjderna. Alltså, både rent artistiskt men också rent boendemässigt faktiskt. För jädra flyttande där. Oj, vad spännande. Skogvägen 14 i Sollentuna. Härligt hus, underbar utsikt över det vackra Edsviken. Det är det här huset som Lili och Susi bor i när de slår igenom och blir stjärnor på 80-talet. Eliegatan 5 i Sundbyberg. Lili och Susis absolut första adress. Här på Götgatan 14 är förresten andra huset som de bodde i. Om man ska lyckas som popstjärna är det otroligt viktigt att man är noggrann i sitt val av låtar. Eller till exempel som Inga-Lill, 5 år gammal, i sitt val utav godis. En sån. Och en, 2 såna förresten. Nej, inte har någon sån. Jag gillar inte lakris. Jag förstår ju att kioskmänniskan blir fullständigt vansinnig. Nästa lektion, ja, det är den som handlar om hur viktigt det är att hålla vinsten eller godiset borta från giriga managers och framförallt storebrorsor. Susanne och Inga-Lill, de var ju Sumpans sötaste påskkärringar på den här tiden. Och de sprang runt i husen här och fick jättemycket godis av tanterna. Och gissa vem som tog hand om det sen. Mm. Fiskar, apor, djur. Nu är det 1974 och familjen Päiver inte har flyttat hit till Stackvägen i Sollentuna. Flickorna tycker om djur så mycket att de till och med hjälper sniglar över gatan. Apropå gata, har ni tänkt på vilket intressant sound det blir om man tar bilhjul och låter det köra över ett äpple? Där kom Inga-Lill och Susanne på när de bodde här på Trädgårdsvägen 5 i Sollentuna. Och i jakten på sitt perfekta egna sound så tog Inga-Lill och Susanne så många äpplen de någonsin kunde hitta och spred ut dem i just den här kurvan. Och sen när bilarna kom, ja, då lät det ungefär så här. Det blev faktiskt ingen vidare hit. Inte ens pappa gillade det. Så Inga-Lill och Susanne fick helt enkelt flytta igen. Och den här gången till Dragevägen 9. Okej, nu kan tjejerna spela maracas, de kan spela fiol, klarinett. Dessutom är de ruskigt bra på att slå på den här stora bastrumman, ni vet, i Skansens vaktparad. Och dessutom sjunger de ju som 2 lärkor, så nu borde de väl ändå vara färdiga för att slå igenom. Nej, de ska naturligtvis flytta en gång till först. Kommer ni ihåg Skogvägen 14 uppe på höjden där systrarna slog igenom? Ja, nu är vi faktiskt framme där. Så nu behöver de bara ett schysst artistnamn. Päiverinta. Du pratar bra svenska. Ja, men jag är ju svensk. Jaha. Farfar var från Finland. Jaha. Och farfars far var svensk som flyttade till Finland. Jaha. Och han hette Svan. Som betyder päiverinta på finska. Nej, nej, nej. Dagbröst. Dagbröst. Kan ni rädda oss i studion nu?
Vi ska se, Per, om vi klarar av att rädda dig här i studion. För att där hängde vi inte riktigt med på slutet. Utan päivärinta är dagbröst på finska då. Ja. Eller på svenska. Ja. Men vad är dagbröst? Har ni koll på det? Nej. Nej. Det, är... Nej, det har ni det undrat bara... hela tiden också. Ja, men... Ja. Ja, men vi släpper det då. Det, jag tycker det. Ja, just det. Mm. Per har en teori om att det är en militär term. Alltså man har en bricka på bröstet. Jaha. Och så är man den som har hand om maten just den dagen eller något liknande. Det tror jag på. Ja, det tycker låter det låter jättebra. Det låter inte alls med tuttar och grejer. Nej, precis. Det låter mer ansvar. Mycket bättre. Ja, mycket. Men hörni, har ni hämnats ordentligt på brorsan? Ja, det har vi gjort. Oj, oj, oj. Han har fått tillbaka. Var... Han verkar vara värsta tyrannen där. Ja, alltså. Han var lite dum ibland. Men grejen, vi var ju två. Ja. Så att det var ju ett övertag bara där. Och så att han fick sitt, kan vi lugnt säga. Ja, okej. Okay. Ja. Jättebra. Ja. Men alla dessa flyttar? Jag vet inte. Då skulle vi fråga våra kära föräldrar om. Ja. De tyckte det var kul att byta villa. Ja, det verkade så. Ja, det var någon hobby de hade. Ja, ja det verkade som det. Det är ganska kul ändå. Man hänger ju med, har inte så mycket att välja på. Nej, det är roligt. Det är nya ställen. Och man tyckte det var spännande på nytt rum. Ja, ja, och så kunde man gå tillbaka vad heter det, till samma skola, va? Ja, vi var ju... i Sollentuna. Ja, för det var ju bara några kvarter. Ja, det var precis, så vi höll oss där i krokarna. Ja. Men den här äpplestoryn, stämmer det? Ja, den var faktiskt ingen bra, för det var en bil som... Ja, den stämmer, men det var värre egentligen. Ja. För vi, det var inte bara att vi la ute på vägen, vi slängde ju på bilarna också. Oh. Ja, det var riktigt dumt. Inte bra. Och någon som körde i diket? Ja, nej, och han kom in och knackade på och såg vad vi sprang hem. Och sen gjorde vi aldrig om det. Men... Då fick vi banner, kan man säga, av mamma och pappa. Mm. Ja. Det var rätt åt oss. Men annars så var ni ju tidigt igång med musicerandet, det såg vi bildbevis på. Och att ni också liksom turnerade i kvarteret med cykel. Ja, vi knackade på. Det var väl alla grannars skräck när vi kom. Knackade på och som var inne och körde en show på en och en halv timme med ABBA. En och en halv timme? Ja, vi kom in och göra en show så här, ja igen, ja okej då. Och sen gick ni aldrig. Men det var väl utmärkt. Ni fick ju scenvana så det räckte att bli över där, om man absolut säger så. Ja, det var en bra grund. Du jobbar ju med musiken aktivt, har gjort hela tiden och har ett eget bolag som producerar låtar och sånt där. Är det vid pianot du sitter? Nej, mest med gitarren, men jag är ingen hejare. Men så pass bra så att jag liksom... Ja, och det funkar och så sitter det i huvudet. Men det är ju melodierna som man är styrkan där. För grejen är att vi har ju aldrig sett er spela i tv. Jag har sett er sjunga fantastiskt. Har du inte? Nej, jag har aldrig sett er spela i tv. Men det har vi gjort. Vi gjorde det för ett tag sedan när vi inledde det här så att jag tänkte att somras faktiskt. Då spelade vi. Han missade det. Ja, jag missade det. Vad har du för idé? Jag har en idé om att vi får in lite instrument här. Oj. Och så kan vi väl göra någonting tillsammans. Jag kan vara med och spela här, för jag är riktigt lausig. Okay, så får vi lite fart. Oj, något folkligt här. Här kommer till... Här är en gitarr. Spännande. Vill du ha den? Tack. Och så vi har... Södernholm var ju jättebra på maracas. Lili. Ja. Det ligger där, jag du ser. Jag ser att det ligger någonting där. Ja, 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 visst. Ska jag ta den här då? Och så kan vi dra någon sån här gammal folklig... Okej, vänta, vänta. Järdebylåten. Åh gud, den körde jag faktiskt på fiol förr i tiden. Den kan ju men då kan väl alla hjälpa till, eller hur? Klappa i händerna. Mm. Är vi redo? Ja, du räcker in då? Ja, just det. Nej, vi vill bara börja. Okej. Okay. Ra-di-da-di-da. Tack snälla. Nu ska ni ju få gå upp på scen här och musicera på ett vis som ni är mer vana vid. Det ska vi. Ja, inför publik i alla fall. Det var, det var jättekul. Det var jättekul. Ja, vi gör någon ny grej på det. Någon ny grej på det vid tillfälle. Nu hade jag en alternativ text där som ni får försöka glömma av, är ni snällare. Och kanske inte så passande, men det var ganska kul. Nåväl, Lili och Susi var ju borta en stund ifrån rampljuset, men nu är de tillbaka med Melodifestivalen förra året och med nya och nytt eget material. Den här låten har Susi varit med och gjort. Den heter Tease Me. Love me tender, sweet surrender, only sweetness is my
Tack så jättemycket. Ja. Så här låter ju Lili och Sussi av idag då. Poppigt men ändå moget. Ni slog ju igenom på 80-talet med den brottarhitten som heter som en amerikansk president ungefär. Ja. Obama. Ja. Obama, can't you turn? Exakt. Ja, det är lätt att göra om det där. Det är mycket lätt att göra om det. Och vi har ju bett er att göra den i slutet av programmet. Vi kommer tillbaka och gör det. Ja. Men från och med nu tänkte vi därför att vi skulle låta Bingolotto ha en touch av 80-talet liksom. Fram till ett framträdande av Obama i slutet av programmet. Och då tänkte då ska ni vara med också i det numret. Så att vi får ju göra om er så att ni ser 80-talsmässiga ut. Är det okej? Okay? Ja, vi har förberett i smink och kostym så att ni kommer bli jättepiffiga. Och gubbarna i bandet, om ni ska lira och mamma så får ni ju liksom ha lite 80-talsstuk på klädsel. Ja. Och på ljuset, ni har förberett, ja jag vet det. Ja. Och så ljuset, ja titta, där fick vi lite turkost och grejer. Kom nu tjejer, går vi och sätter oss. Det är ju perfekt. Grabbarna i bandet blir lite 80-talsaktiga med ny kostym. Och jag tänkte att jag för att då matcha dem så hittar jag någonting här bakom också. Ja. Det var ju så här det var. Tjusigt. Mycket tyg och så liksom upp med armarna där. Undrar vad ska jag göra med den? Ska den bort? Nej, jag får nog kavla upp den också. Annars ser det konstigt ut. Ja, annars ser det jättekonstigt ut. Men det är så gulligt att man alltid kavlade upp alla kavajer och så där. Och så tror jag här, titta den här jätteteven där bakom. Den kan vi väl få lite 80-talsstuk i den. Jajamensan, här kommer det. Och känner oss hemma. Ja, du börjar. Nu börjar man känna sig riktigt hemma. 80-talen var ju de snabba klippens tid, det minns ni. Och nu ska ni där hemma få chansen till ett klipp. Ett riktigt pengavinst genom kvällens första inringning då. Om ni har rätt slutsiffra, och jag ska dra nu i ett lottnummer. Slutsiffra 1. Tre olika slutsiffror här. Slutsiffra 4. Och slutsiffra 4 igen. Det var ju löjligt, så tar vi en annan. Han springer roligt. Och 1 igen, vad är detta? Ja, slutsiffra 6 också. De tre slutsiffrorna 1, 4 och 6. Så ringer ni 099-445-45. Ni har chans att vinna 19 800 kronor i kontanter. Frågan är, vad spenderade man pengarna på 80-talet om man hade några? Kolla här. Hårspray, Harald. Under 80-talet la man massor av pengar på massor av hårspray. Och var man ryss så kan man säga att man la massor av pengar i hårsfjärden. Gigantiska frisyrer var stort under 80-talet och gigantiska mobiltelefoner blev också stort. Allting var stort utom en liten grej som blev väldigt populär och det var freestylen. Och hur använde man den då? Jo, man köpte en liten kassett hette det om du minns dem. Och på den kassetten var det musik med Sveriges absolut snyggaste systrar. Det märkligaste var ändå det man handlade med på 80-talet. Man hade femmor och tior som inte var metall. Kan du tänka dig? Man hade femmor och papperstior har han. På 80-talet alltså. Det här är då. Vad mysigt det var. Kommer ni ihåg de här tjejer? Ja, jag tycker de är väldigt fina. Men det är lustigt. Jag visste vad det är. Att det var ju så sent som på 90-talet som vi fick guldtian. Ta chansen nu och ring in. Vi har tre vinnare som får... En massa gånger det här va? 1980 gånger detta, vilket blir 19 800 kronor på 099-445-45. Ta chansen, ring in, gör ett 80-talsklipp. När vi är tillbaka så får systrarna besök och vi spelar tvåans bingo. Och ni vet väl att ni kan få post av oss varje vecka om ni blir prenumerant. Alla ni som prenumererar på Bingolotto vet hur enkelt och bekvämt det är. Lotterna kommer i postlådan så ni missar aldrig några vinstchanser. Och så kan ni vinna ännu mer i våra bonusdragningar, till exempel en Göteborgsresa med besök i Bingolotto-studion. Bli prenumerant, för i Bingolotto händer det hela tiden. Välkomna tillbaka. Våra huvudgäster Lili och Sussi sitter och gottar sig med pengarna från 80-talet. Och ni vet att tre av er med rätt slutsiffra 1, 4 och 6 ska ta chansen och vinna 099-445-45. Ni ska ringa det numret och så kan ni vinna en massa pengar. Titta här vad som står att vinna i bingot nu när vi går igång med andra bingospelet för idag. Mat till ett värde av 5 000 kronor kan ni vinna rätt på raden.
vitvaror för 5 000 kronor. Kanske tvättmaskinen har pajat, de gör det ibland. Heminredning för också det. 5 000 kronor, alltid kul att piffa till. Och så en ny dator. Ja, för en 10 000 kronor får ni en mycket bra bärbar dator. Eller en weekend i Köpenhamn, värd 11 000 kronor. Det är grejer det. Eller det här då, en solresa till Fuerteventura, värd 15 000 kronor. Och så ska vi kolla vad jackpot-hjulet ger idag. För en av raderna, får ni bingo där, så är det rena kontanter i form av jackpotten. Och hoppas, nu är programmet generöst. Ja, fru Fortuna har varit generös hittills. Tja, så där, men det är ju inte illa. 92 000 på jackpot-hjulet. Lycka till i andra bingot som börjar här. Niklas 45, där är vi med. Niklas 45, 4-5. Gustav 58, 5-8. Han och gubbarna i bandet blir riktigt 80-talsmässig också i sin klädsel. Härligt, du är inte ensam. Olof 73, 7-3. 73, och ni kan se dem där. Ni har en fördel, ni kan se dem i tv. Ja. Bertil 12, 1-2. Bertil, du är alltid på ja, B. Men jag vet, jag, ja. Men jag håller på med den förra. Ivar 17, 1-7. Gustav 50, 5-0. Ivar 21, 2-1. Ivar 28, 2-8. Och så ser ni Sverigelotten i spelhålan. Ni ser tärningen. Och ni ser solresan. Står på spel där. Bertil 8, enkel 8. Gustav 57. Ja, ni såg ju också att man kunde vinna en solresa till Fuerteventura. Bilder därifrån ser ni här nu. Gustav 57, 5-7. Gustav 52, 5-2. Titta här då, här ser ni tjejerna från Balettakademin som är på väg att bli än mer 80-talslika. Olof 65, 6-5. Ärligt, det handlar mycket om att få volym på håret, så minner det mycket om 80-tal. Gustav 51, 5-1. Jag har inte vågat titta mig i spegeln heller sen Lotta på sminket har fixat mitt hår. Bertil 3, enkel 3. Får ni till det? Ja. Ivar 26, 2-6. Den har jag tappat bort. Ja, men det är tempo, vet du. Det är tempo. Ja. Jag har aldrig spelat för det. Ivar 19. 1-9. Niklas 44, 4-4. Den mittersta raden. Olof 63, 6-3. Om ni bingo på jackpot-raden så är det 92 000 kronor. Det är en bra grej. Gustav 60, 6-0. Niklas 35. Nej. Niklas 35, 3-5.
64. Ja, Olof 67. Ajajaj. Sexa, sjua. Vi tar en liten paus i utropen där. Gottvalt, liten paus i utropen. Men orkestern lirar vidare. Hur går det för er här igen? Det går bra. Jag väntar på Orvar 64. Ja, Olof brukar vi gärna säga. Olof, jag säger Orvar. Ja, det går bra det med. Ja, du har ju... Då är fyra på rad här. Och det har du också någon annanstans. Ja, fast jag har bara en ny bingolott. Hon har den där spännande resan. Ja. Och kolla här nu då, tjejer. Ni kommer ihåg Miami Vice på 80-talet. Ja. Ja. Flamingo var den stora grejen i den tv-serien. Och så hade han sån tuff skäggstubb där som jag har jobbat som på nu. Du har. Ja, faktiskt. Snyggt. Lite raspigt. Nu tar vi några nummer igen. Jaha, okej. Okay. Ja. Satte på korken. Ja, du satte på korken. Det var lite... Nu fortsätter det här va? Med Bertil 13. Etta, trea. Gustav 59. Femma nia. Niklas 33. Trea, trea. Kolla, nu är det bingo igen. Det är Angeredsgänget där borta. Olof 72. Sjua, tvåa. Olof, ja. Eller Orvar. 72, 72. Bertil 2, enkel 2. Okej, där var det bingo runt om i landet. Ni som har bingo nu, ring in på 099 235 35. Tack så mycket, grabbarna i husbandet. Bra spelat. Jag tänkte vi skulle prata 80-tal en aning, tjejer, och genombrott och sådär. Så kan ni se om ni kommer ihåg den här bilden, var den var publicerad någonstans. Det kan man ju se. Det kan på... man se där. Ja. Det är tidningen Okej. Okay. Vi var mycket med i den tidningen, kan man säga. Vi var mycket med i den tidningen? Ja. Ja. Lärde ni känna han gubben som hade hand om det då, eller? Ja. Mm. Ja, det kan jag. Här kommer han, Anders. Nej, Tängner. Det var många avslag. Ja, det var många avslag. Det var jätteroligt. Ja, de var stora i din tidning. Tidningen Okej, som jag har några ex av här och som ni tre tror jag är bakgrundsbilden. Jag tror jag har en med dem på omslaget där också faktiskt. Ja, visst. Ni, det var våra hustomtar. Ni är typ överallt alltså. Den där underbara bilden. Ja, där har vi ett klassiskt Okej-reportage. Det är mycket mage, eller? Ja, inte så mycket, men lite grann där jag tittade fram. Varför hade ni de här i parti och minut? Ja, det är bara att titta på bilden så förstår du det. Vi hade ju Samantha Fox också, aningen mer lättklätt. Ja, precis. Vi var ju välklädda. Nej, men Lili och Susie passade ju perfekt in. De kom ju i den här oskuldsfullhetens årtionde lite grann. De var ganska naiv, snäll pop. De var ju inte ensamma, det var ju Style och Pernilla Wahlgren och Carola alltihopa. Och passade ju klockrent in i den här... Ja, 80-talet som det var. Ni var ju som sagt 80-tals ikoner minsann. Ja, de var grymt stora, men ändå kändes det som att Lili och Susies akt stack ut en aning från de andra tjejerna. Eller hur? Håll med. Ja, det var ju snyggare än många andra. Ja. Och sen så hade de inte så mycket kläder på sig. Jo. Nej, men det fanns ju en sexaspekt där på något sätt. Ja, det finns en rolig historia, jag vet inte om ni kommer ihåg. Eller hur, tjejer? Berätta den då. När ni var i Amerika, då var inte jag med i och för sig. Det var ju synd. Ja, just resan. Vi var resan till Amerika och ni solade faktiskt topless i Florida. Jaha, det fick man inte göra. Nej, du var på Bahamas. Ja, okej, Bahamas. Mm. Så att, jag har researchat lite grann och fotografen sa att det var stora ögon när ni klädde av er där. Ja, men man måste ju ha en jämn solbränna. Fast ni var ju röda som kräftor, känns det. Ja, det är ju sagt, det var ju det. Och kunde knappt fotograferas. Men vi skulle göra det omslaget. Det är faktiskt sant, vi var alldeles illröda som kräftor. Så där fick vi för det. Graderar systrarna storhet på en skala på 80-talet? Ja, på 80-talet så regerar de ju lite grann faktiskt. De var nog på från 1 till 10. Madonna och Michael Jackson var väl högre kan man säga. I Sverige var de nästan över 10 tror jag. Ja. Under några år faktiskt. Och det berodde på? Ja, det berodde på deras charm, bra låtar. Men än idag så sjunger kan ju alla om mamma. Liksom. Ja. Så att, det är påfrunnat att skaffa en klassisk låt, en klassisk poplåt. Tjejer, massa beröm här. Alltså. Ja, det är jättekul. Ja, det är fantastiskt roligt med Evergreen som vi kallar dem för det.
Fast det brukar vara en annan typ av låtar. Men hur var det då när det var såna här firade stjärnor liksom? Var de på hela tiden, pojkarna? Ja, det var rätt hysteriskt. Det var mycket kalsonger på scenen. Och det var otroligt mycket autografskrivande och många som åkte ambulans efter killarna spelningarna. Svimmade. Ja, alltså. De låg i logen, massor med killar avsvimmade, så det var ju lite... Jag var faktiskt på väg ner till Gislaved. Efter att vi hade haft hand om dem, eller i väntan på er? Det var så trångt där på konserterna så de svimmade liksom av... Ja. Trängsel, extas och svett. Ja, det blev lite tufft. Ja. Jag blev nästan ihjälkörd på väg till Gislaved en gång. Ja, Uffe, som fotografen, han hade precis tagit körkort. Aha. Och vi var på väg och skulle se i Gislaved i någon Folkets park av något slag. Och han kom över på fel sida av refugen. Och med en millimeters marginal så lyckades han komma tillbaka. För att, annars hade jag dött 1986 på väg till en liosisk spelning. Grabben riskerade alltså livet för er skull. Var vi glada att han... Ja, det var jag också kan jag säga. Men där nere var en kille som ville ge mig pengar för att komma in backstage. Han kom fram och sa, du känner dem. Du får 100 spänn om jag får komma in. 100 spänn också. Nej, ni var ju grymt stora, men det är man ju inte ostraffat då. Så ni fick ju en del skit ifrån det politiskt korrekta etablissemanget. Om vi säger så. Ja. Vi fick ju bland annat höra det klassiska att vi då lyckas riva ner 40 års kvinnokamp på 3 minuter. Ja. När vi första tv-programmet som var stort som vi var med ni var alltså 80-talets Anna Anka. Ja, jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Men det... Den höjda replik. 80-talets Anna Anka, det är ju jätteroligt. Ja. Det tycker inte ni det? Nej. Jag tycker väl kanske inte att hon har gjort någon större avtryck i mitt liv så där, men alltså det är bara kul. Ja. Det kan vi säga, men det är väl roligt. Jag tror också att vi har varit oss själva jämt. Och vi har bjudit på oss själva. Ja. Och alltid stått upp saker som vi tycker som för djuren när vi kämpat. Vi har inte varit rädda att säga vad vi känner och tycker och det tror jag också är viktigt. Vi är nästan skandalöst oskandalmässiga. Inga skandaler. Och sen är det ett problem ni är med och gör grejerna. Ja. Alltså ni är ju duktiga, det är det som är ett problem då om man ska... Ja, för vi har alltid varit med och skrivit och producerat och agerat och jobbat. Och det är klart kombinationen med att kanske den stilen vi hade och att sjunga och skriva låtar, det var inte riktigt tillåtet då. Kan inte ni mysa ihop här lite så ska jag snacka i telefon? Kom och mys! Ja visst! Ta med mig de här ljudapparaterna som är på väg att rasa ner här. Ska vi mysa? De hänger vi på. Ska vi se om vi har någon med oss på telefon? Jajamensan, hallå då. Tjenare, Harald heter jag. Ja, jag heter Tage Karlsson. Hej Tage, ringer från? Dals Ed. Jajamän. Dals Ed i Dalsland. Vilken vill du ha? Ja. Grön, gul eller röd? Vi tar röd. Vi tar röd. Kärlekens färg. Ja, och där har vi färgningen. Det funkar ju så att jag ger ett tärningskast. Här blir den etta. Vinner du 10 000 i kontanter. Du kan vinna en platt-tv, en solresa, mat, inredning och 100 000 i kontanter om det blir en sexa. Okej. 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 Nu lyfter jag på denna och då är det inte den första siffran du ser utan det är den på toppen där som gäller. Amen. Och där är en 4 och vi ser och läser av här att du har vunnit mat för 25 000 kronor, Tage. Det är fantastiskt bra. Just de här vinsterna måste jag säga, som finansierar ens vardagliga utgifter, de tror jag man kan uppfatta som väldigt guldkantade. För att då har man över allt det man normalt sett har till andra grejer. Ja, inte helt fel. Tack ska du ha. Tackar för det. Hej. Och vi lyssnar på näste man eller kvinna som vi hör här i luren. Ja, hallå, vem har jag glädjen att prata med? Det är Bengt Göran här. Tjena Bengt Göran. Var ringer du från? Jag ringer från Ljung. Från Ljung i Småland? Ja. Kan det vara så? Förlåt? Var ligger det? Jag ligger i Herrljunga kommun. I Herrljunga, du är alldeles här ju. Ja. Västergötland, ja. Vill du ha gult eller grönt? Vi kör med grönt. Ja. Lämna den gula kvar. Den gröna innehåller Sverigelotten. Det funkar så här, min vän, att du börjar med att välja en siffra här. Mellan 1 och 25. 15. Yep. Jag pillar lite på den där, så kommer lott nummer 15 upp. Och nu ska vi skrapa den här då, va? Och är det så att det blir som på de flesta andra, som på den här varje gång vi gör detta, så är det ju så att när du får 3 lika, så... Om du får 3 lika så vinner du de pengarna som står där. Vad har vi nu då? 2,75 och 200 har vi hittills. Ser bra ut. Ja, och så har vi 2,15 också. Då har vi den sista där och så har vi 2,50. Vi har 2 av allt. Okej.
75 000 kronor. Jaha. Oj, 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 oj. Ja. Härligt. Det är grymt. Stort grattis. Tack så mycket. Ja, tack ska du ha. Tack ska du ha. Hej, hej. Då har vi ju den här, va? Ja, visst, Solresan, den är kvar här nu. Och den ska vi spela med någon som har skickat in sin nitlott. Ska vi gräva lite djupare här den här gången. Lite djupare, vad ni ser ju. Det finns ju hur många som helst. Hoppas vi på att detta fungerar bra, va? Skaffar vi först ton här, jajamän. Mobilnummer kan jag säga. Dam, dam. Så. Vi kan ju inte snacka nummer här då. Det går ju inte. Ja, det ringer. Jag är Inger Halvarsson. Hej Inger Halvarsson. Harald Tröjtyger heter jag. Ringer från Bingolotto. Ja. Och jag hör ju i bakgrunden att du har programmet på. Det är ju utmärkt bra. Ja, men då ska jag sätta ner den. Ja, jag visste det. Du och jag, vi ska spela Solresan här nu, Inger. Ja, men det var skoj. Ja, det är ju fantastiskt roligt, ja. Det är ju härligt som tusan. Vi drar i det här hjulet och när en destination har stannat två gånger, då får du en resa dit. Ja, men det skulle passa bra. Det skulle väl passa utmärkt bra. Dubai och Sydafrika, Teneriffa, Rhodos, Gran Canaria eller Oman. En inteckning på Oman. Oj. Men det ska stanna på samma ställe två gånger. Då är vi hemma på den grejen. Kan gå till Oman med en gång. Nej, nej, nej. En inteckning Oman, en inteckning Gran Canaria. Ja, men det var bra. Det var bra det med, ja. Ja, då. Och nu stannar den på Oman och då betyder det att du är det dit, Inger. Till Oman, en resa du vinner. Men oj, men det var jättetrevligt. Ja, fantastiskt roligt. Och stort grattis. Tack så mycket. Det var väldigt ordentligt. Det var roligt, va? Ja, mycket. Ha det så bra resten av dagen, min vän. Ja, men tack. Ska du ha själv. Tack ska du ha. Tack. Hej. Hej, hej. Ska du se här, nu ska jag dra en som får en annan extra vinst här, nämligen vitvaror för 10 000 kronor. Det är dubbla tvättmaskiner eller en hel tvättpelare eller grejer av bra. Och det går till Sara Jax, Lingvägen 60 i Linghed. Ni vinner en grej. Ni vinner vitvaror för 10 000 kronor. Jaha. Jag gör så här att jag traskar tillbaks till soffan här, va? Som jag säger. Men vi kan titta till tjejerna i sminket för att se hur förändringen mot 80-tal går. Våran gubbe sprang dit. Ja, titta. Här ser ni. Fortfarande volymen på håret blir än större. Och de kommer bli och våffeljärn och grejer. Det hade man på den tiden med. Kommer ni ihåg det? Det kommer ihåg. Våffeljärn i huvudet. Och kom ihåg det nu då, va? Att det fortfarande finns chans att ringa in på den här och göra ett 80-talsklipp. Tre stycken vinnare ska vi ha. Ni ringer in på 099 445 45. 19 800 kronor kan. Men får man de här riktiga pengarna? Kan vinna. Alltså, jo, de är värda mer idag än, Ja, de är ju det. Jag ska säga att det här är ett tv-trick. Vi visar de här pengarna, men du får pengarna på konto. Ja, jag jobbar inte med kontanter. Pengar. Ja, digitala pengar. Inte lika kul. Nej, jo, det är mycket bättre. Ja, de går att använda, men det var roligare. Ja, men visst är de fina? Jättefina. Kommer du ihåg då? Skulle du ha sagt det igår om jag frågade dig att guldtian inte kom förrän på 90-talet? Nej, jag hade nog trott 80-talet. Vad säger du? Nej, svårt. Svårt. Jag tycker det var jätte... Nu kommer guldtjugan snart också. Säkert? Mm. På gång. Och tvåkronan gör comeback. Ja, ja, ja. 50-åring ska försvinna. Det tycker jag är skönt. Nu tar vi en kort paus i nästa akt. Mer bingo såklart. Och så kommer vi att få OA hela natten med gruppen Attack. Ja, då var vi igång igen, tjejer. Ja. Och nu är det så här att vi har vaskat fram tre stycken. Vi har haft ett antal folk som har ringt in. Jättemånga. Folk gillar att vinna kontanter.
19 800, det är rätt bra, vet du. Wow, det är jättemycket. Klart. Jag har många telefonörer. Om ni hjälper mig och tala om vilka det var som vinner, de kommer i bilden. Ja, då har vi Otto Bengtsson, Koppom. Grattis. Grattis. Keri Wallin, Limhamn. Stort grattis. Märta Johansson, Bollnäs. Dessa tre har alltså vunnit 19 800 kronor var. Det har gjort ett riktigt 80-talsklipp, nämligen 1980. 10 kronor ifrån 80-talet, vilket ger 19 800 kronor. Stort grattis! Och nu ska vi låta ut resor i mängder. Nu behöver ni, om ni inte redan gjort det, skrapat er serie och lottnummer så att ni har koll på utlottningarna som kommer här, va? Resor, värde ungefär 16 000 kronor och allihopa är för två personer. Första är Sharm el-Sheikh i Egypten, boende i dubbelrum på Hotel Royal Albatross med all inclusive om du har serie 4212. Och lottnummer 43 475. Mm, stort grattis. Så en resa till Menorca. Och om den kan vi säga dubbelrum på Hotel Sol Club Falco med halvpension på serie 4217. Lottnummer 30 490. Och så en resa till Gran Canaria. Dubbelrum på femstjärniga Hotel Gloria Palace på serie 4216. Lottnummer 18 580 och där är väldigt speciella färdigheter man får om man hamnar där. Man kan hoppa upp ur vattnet istället för i vattnet. I Rådås är det likadant. Och där bor ni i lägenhet på Forum Beach med all inclusive. Om du har serie 4218, 16 827 ska lottnumret vara för att vinna resan till Rådås. Och titta, det är inte slut ännu. En resa till Azorerna, boende i dubbelrum med havsutsikt på Hotel Marina. Halvpension. Serie 4221, lottnummer 56 692. Och så till sist då en resa till Kreta, boende i dubbelrum på Hotel Sirius Village med halvpension om du har serienummer 4212 och lottnummer 56 824. Stort grattis till er! Resor för två värda ungefär 16 000 kronor alltså. Nu tjejer, ska vi dötta här strax igen, va? I treans bingo. Och detta är vad man kan vinna på treans bingo direkt. Vi har hushållsel värt 1000 spänn. Jajamensan. Och vi har sport och fritid värd 1000 spänn. Bitvis grejer. Och så en solresa till Teneriffa. Värd 15 000 kronor ungefär att vinna direkt på radion. Och titta, en Volvo S40 Drive-E. Över en kvarts miljon kronor. Och Lotta väljer vinsten, det är Harald väljer vinsten. Och här kommer en grej som jag alltid önskat mig hela mitt liv. En åkgräsklippare. Det ska ni vinna om ni har bingo på Lotta väljer vinsten. Värd 15 000 kronor. Alltid önskat mig. Nu var jag ingen gräsmatta längre, men jag vill ha en sån ändå. Ja, du kanske har tur då. Man kan köra på trottoaren. Treans bingo börjar här. Niklas, 39, 39. Olof, 61, 61. Bertil, 3, enkel 3. Tjejerna har nu blivit 80-talsstylade och dansar här till bingomusiken. Har vi alla haft förut vad jag vet. Bertil 4, enkel 4. Ivar 21, 2-1. Ser ni så 80-talsaktiga de ser ut? Härligt. Gustav, 59, 59. Kan detta vara en låt som ni har gjort? Ja. Olof, 63. Vad sa du? 63. På vem? Olof. Eller vad var det? Orvar. Orvar, ja. Niklas, 38. 38. Orvar var fint. Ja, tycker jag med. Ivar 23,
tvåa, trea. Gustav, 52. Femma, tvåa. Ser ni alla tjejerna från Lärjangered i Göteborg som är på besök? Och två av dem har ju faktiskt fått bingo. Olof, 73. Sjua, trea. Tre av dem kanske till och med. Olof, 69. Sexa, nia. Känner igen Bertil, alltså, fem, känner, enkel vi femma. Vi känner igen stegen. Känner igen stegen. Ja. Vad duktiga de är. De har verkligen kollat in. Niklas, 43. 4-3. I spelhålan här, kolla. Där har vi en färgfemma igen som står och väntar på er. Niklas, 40. 4-0 går vi emellan med. Niklas 40. Tolvan finns där också i spelhålan och bingolotto.se. Bertil 7. Enkel 7. Bertil 1. Enkel 1. Ivar 26. 2-6. Ivar. Mm. Ivar. Ja, ja, jag är med. Jag är med i spelet, jag är med i matchen. Gustav 60. 6-0. Samtidigt som Volvo S40 rullar runt där. Ni kan alltså vinna en sån på en och radna ju. Hade ju varit något. Niklas 31. 3-1. Ivar 22, 2-2. Nu börjar likna något här. Wow. Bertil 11, 1-1. Gustav 55. En lyckosamma läktaren. Folk från Lärjangered har ytterligare en rad bingo. Niklas 41, 4-1. Olof 62, 6-2. Bertil 12. Bertil 12. 1-2. Det lyckas inte riktigt. Treor har jag här. Olof 65. 6-5. Bingo på läktaren. Om ni får bingo ringer ni 099 235 35. Bertil 15. 1-5. Och där var det över. Och den här gången fick ni bingo alltså. Så ringer ni 099 235 35. Ingen bingo på mig och ingen inte bingo på er. Inte här heller. Det hade varit kul med den där bilen. Ja, det hade varit kul med bilen. Men ni ska få se någonting annat kul nu ska ni veta. För att vi har ju lite touch av 80-tal här idag då. Och kolla här då hur det såg ut i det här programmet. För det var ju faktiskt igång redan på 80-talet. Hösten 89 kunde det se ut så här. Titta. Vi tar nummer två här också. Då rycker vi upp nummer två. Gud vad länge det här. Två stycken underbara kuddar. Så finns möbelmiljö. Det är nog bäst att jag tar fram dem. Så du får, att... du får köpa dig en grå soffa också. Så du. Det har du ju råd till. Ja, det är värt en applåd. Här är nu kan man vinna en sån här med er. Ska man satsa på det tycker ni? Absolut. Den är jättekul. Det är alla våra gamla goa hits och...
Några nya. Den här Obama som vi hör om en stund är med där. Alltså. Ja, den är med. Den är med här. Det går in på bingolotto.se, där kan man vinna det där. Alltså, din stora grej är, och hela tiden varit musiken, men Lili, det känns som din stora grej har ju varit djuren och arbete med det. Vilt va? Som far illa. Och du har ju tv på det ju i TV4. En ja. Massa. Ja. Vad är grejen? Vad det är för någonting? Ja, viltrehabilitering, vad är grejen? Ja? Nej, men att vi tar hand om vilda skadade djur. Ja. Kort och gott. Men det var väl så att vi ville nå ut lite större för att visa vad som hände med djuren. Så då började vi filma vad vi gjorde. Och sen blev det att vi fick ut det på tv. Och det var ju jättebra. Ja, jättebra. Ja. Du, vi frågar om ni kan avgöra vad detta är för spår. Vi kan se hur duktiga scouter ni är, eller hur duktiga trappers ni är i fjälltrakterna. Vad är detta? Det ser ut som en järv eller något. Ja. Vad tror du? Ja. Grävling har jag också lite liknande. Faktiskt. Du tror det, ja. Alltså, jag vänder på den. Ja, vi vänder på den. Ja, det kom jag på sista. Ja, det var bra. Ja, visst. Det är ingen tävling där, men det är roligt om man har rätt ändå. Ja, den poäng till dig. Men alltså, björnjakten var precis slut här. Bra, ja. Ja, och vi har alltså avverkat 243 björnar. Mm. Men vet du vad jag tycker lustigt med det ändå är sådär? Att det alltid är jägare som blir anfallna av björnar i skogen. Som har ett gevär. Det är ganska lustigt att sällan man ser att en bärplockare som är hotad. Ja, eller så hör man aldrig det. Jo, så det är ju man har. Det är tur att jag hade geväret med mig. Ja, så att alla sprungit efter björnen, tror jag. Ja. Ja, nåväl, så är det. Vad är det här för spår då, skulle ni säga? Vad säger du, Syran? Är det vi som ska gissa eller? Ja, det är klart att det är ni. Vem trodde du? Jag trodde det var alla som fick gissa. Ja. Ja, vad kan det vara? Men alltså, det här djuret har betydelse för din kärlek, tror jag. Ja, då, nej, det är inte, ja, menar räv. Ja. Kan det vara räv? Jag menar räv. Ja, okej. Okay. Så vad är det? Det är lite rödröv, de är väldigt fina. Ja, han är jättegullig. Vad är storyn med räven och kärleken? Nej, det var att jag hade hittat två rävungar som hade skabb. Och då ringde jag till den vilträvling som fanns i Stockholm. Och då kom det ut en kille. Som jag sen blev tillsammans med. Så var det. Perfekt. Så hände det. Det var väldigt romantiskt. Man var verkligen utanför där på en gång. Det var liksom, de såg varandra och sen var det bara klart. Vad är det här? Ja, vadå? Och vad har ni för uppfattning i denna fråga? Alltså, det där är en av våra absoluta favoriter. Favoritdjur. De vargar, det är helt underbara. Missförstådda och... Ja. Jag tror så här, om vi ska rädda världen så måste alla som hör till världen få finnas till. Och då måste vi lära oss att respektera varandra. Och vargen är ett bra exempel. Det är väldigt tydligt och klart att de är missförstådda och man behöver lära sig mer. Då behöver man inte vara rädd för dem. Så att det är härliga djur vi ska kämpa för. Fick ni slå ett slag för vargen? Jajamän. Det är ju dessutom så att våra huvudgäster alltid får slå ett slag. Men det där spåret hade jag velat ha. Ja, i den, ja. Ja. Den är rätt så lätt. Varför kunde du inte visa den? Det är för att nu var tiden förbi. Var det enda vi kunde ju. Och nu ska ni snacka om den förening som ni har valt att skänka 10 000 kronor till. Eller hur har det funkat nu? Ja. Jag kände då att jag ville stötta Zinken där. De kör mycket idrott för barn. Och våran son Leon kommer spela i Reimers fotbollslag. Han är 7 år. Och de gör fantastiskt mycket bra för barnen. Och vi föräldrar har också väldigt trevligt nere på Zinken stranden där vi står och hänger och pratar i solen. Och... Så de får 5 000 kronor och så får vadå 5 000 av dig, Lili? Alltså jag såklart vill ju hitta någonting som hade med djur att göra. Ja. Och en 4H-gård, det var ju perfekt. Så att, det är klart att det var mitt val. Någonting som har med djur att göra, för det är viktigt att människor och barn, att man får umgås med djur. Det är jätteviktigt. Det är dessutom så att vi tycker det är väldigt roligt att få lov att ge till er, först till dig Lille och så till dig Ceci, en årsprenumeration på Bingolotto så att ni kommer in i det här ordentligt nu. Och så nu att ni kan vinna pengar och ge till djur som är skadade och hela balletten. Tack. Kanon, tack. Ja. Jättetack. Och ni vet att också ni kan bli prenumeranter, kolla här. Bingolotto handlar om att göra svenska klubbar och föreningar starka av egen kraft så att alla har råd att vara med. Hjälp till du också. Bli prenumerant och välj den klubb som du vill stötta. Just nu får du 2 extra bingolotter och 2 Sverigelotter när du går med. Ring 099 125 25 eller gå in på bingolotto.se så hjälper vi dig.
Ja, det var numret för prenumeration. Ni kan också ringa nu om ni har fått bingo. Det finns tid fortfarande att ringa på det. 099 235 35. En del låtar sätter sig och blir eviga för evigt, alltså evergreens. Det finns ju inte ett afterski-tillfälle de senaste 20 åren när man inte har spelat den låten som vi ska få höra nu. Men vi får höra den i original av de som gjorde den då, och de gör den fortfarande. Gruppen Attack med Oa hela natten, och sång sjunger jag Rosa Körberg. Kom med nu! Jag ska oa hela natten och oa hela dagen. Körberg och Attack med Oa hela natten. Ja, det kan vi göra här efter programmet idag om ni vill. Oa hela natten. Mm. Vi ska säga hej och välkommen in i programmet till en dam från Eskilstuna. Hallå Lena. Hej. Hej Gillerström, hur är det med dig? Ja, det är bara bra. Det var bara bra, ja. Ja. Du, vad gör du i Eskilstuna idag? Vad sa du? Vad har du gjort i Eskilstuna idag? Nej, jag har inte gjort så mycket idag faktiskt. Jag har kommit hem på förmiddagen och ja, sen har jag tagit lugnt. Kom hem? Har du varit bortrest? Ja, jag är bara borta som bekant. Du, grön, gul eller röd? Vad sa du? Grön, gul eller röd? Tre kupor, du väljer den ena. Gul. Gul. Vi öppnar på den och ser bingolotto.se. Okej. Okay.
Den har vi här. Här får du nu alldeles strax, där vi bläddrar fram din spelplan, så kommer du se att du har på två ställen här en nästan full bingo-rad. Mm-hmm. En 35a eller en 3a vore bra för dig att få, för då får du bingo på det här. Okay. Du ska nu välja boll här, tills dess att du får bingo, eller tills dess att du har valt allihopa. Det blir någonting. Får du bingo på första så får du 10 000. Blir det bingo på andra bollen du väljer så blir det 20 000 och så vidare. Så jag vill ha av dig A, B, C, D eller E. Vilken tror du på? B. B. Vi börjar med boll B och ser vad vi får för siffra. En 35a, titta. Den gick rätt in och skapade en bingorad för dig. Du vinner 10 000 kronor. Bra jobbat, även om man hade kunnat vänta en slag med den. Men det visste man ju inte. Nej. Så att det här är ju grymt. Det är 10 000. Ja. Kan du ha glädje av Eskilstuna? Jajamän. Tack ska du ha. Tack så mycket. Hej, hej. Tack, hej. Dessutom är det ju så att damen i Eskilstuna nu har 10 000 och en bärbar dator. Det får man liksom på köpet när man råkar välja just det där spelet. Det glömde jag att berätta i hastigheten. Hejsan, Håkan Eriksson i Lillkära. Hej. Hej. Allt väl med dig, eller? Ja, det är det. Ja, det är bra. Ja. Hur ska vi få dig att pigna till då? Ja, jag vet inte. Jo, men nu låter det bättre, vet du. Då väljer vi grönt eller rött så blir det fart på dig. Tror du inte det? Ja, jag väljer grön då. Du väljer grön. Grön är poppis idag och där har vi 12:an under den. Och kollar vi på det. Den har vi här. Ja. 12 olika priser. Här finns heminredning och kontanter i stora mängder och bilar och vägg-tv och kläder. Allt möjligt. Nu bläddrar vi detta. Brutt! Och så kommer det tillbaka. Och det är inte så att det ligger på samma ställe. Det kan vara vad som helst. Och det är helt slumpmässigt. Ge mig ett nummer och du får det som döljer sig bakom numret. 7. Här. Jag skrapar. Och får fram vitvaror till ett värde av 20 000 kronor. Som blir dina, Håkan. Det var jättebra. Ja, men det var bra. Kan du se det att du har någon risig gammal diskmaskin som vore kul att byta ut? Ja, du var precis nyss bytt den. Nej, då har du bytt den. Aha. Har du bytt alla de andra också? Ja, det är innan fredags. Aj, ja, men du, sälj tillbaks den, för här kommer grejer från oss. Ja. Om det hade gått hade det varit roligt. Ja, visst. Du, tack ska du ha. Jättebra. Jajamensan, du kan ha glädje av det där. Tack ska du ha. Tack. Hej, hej. Hej. Den här färgfemman, det förstod vi att det var den som var kvar där. Men nu ser ni också, ni har det svart på vitt. Den går till frispelet, så börja ring på det nu. Där finns också i frispelet en banditen. Alla ni som inte fått bingo under kvällen är välkomna att ringa in på 099 447 47 för frispelet. Vi tar nu en kort paus. Sen den tuffa femte och sista akten med just frispelet, med finalspelet. Och dessutom Lili och Susi med sin dunderhit från 80-talet som alltså låter som en amerikansk president. Och mamma. Ses snart. Välkomna tillbaka. Idag kör vi lite 80-talstema här mot slutet av programmet. Och som kronan på verket av det så ska vi ha Lili och Susi görande sitt brottarhit från då. Så gästsoffan här är tom nu. Vi har skickat iväg dem backstage för att de ska bli 80-talsmässiga de också. Under tiden så gör vi frispelet och finalspelet. Hej och välkommen in i programmet. Hejsan, Harald heter jag. Vad heter du? Jag heter Bertil Mortensen. Tjenare Bertil. Ja. Du, vill du ha gul eller röd? Jag tar gul. Du tar gul? Ja. Då lyfter jag den du. Ska vi se om det är färgfemma eller banditen? Ja. Det var banditen där. Det var banditen. Ja, det var banditen. Och här finns ju mat och kryssningar och heminredning. Alla möjliga grejer här. Jag drar och så ser vi vad den stannar på. Ja. Är du redo?
Jajamän. Ja, då sätter vi igång den där. Ja, tack. Då väntar vi. Det är som på kasino. Och så stannar den på solresa till Sicilien. Värt 16 000 kronor. Det skulle väl kunna vara skönt så här i vintermörkret. Det var fint det. Ja, det var jättefint. Ja. Stort grattis. Tack ska du ha. Tack ska du ha. Tack. Hej, hej. Ja, då vet vi vad som finns kvar i den här kupan. Men vi tar in telefonören först. Hejsan, hejsan. Harald Tröjtiger här. Vad heter du? Hallå, min vän. Eva Kristiansen. Tjänare. Ja, hej, hej. Hej, Eva. Du ringer från? Jag ringer från Flen. Från Flen, vad härligt. Du har koll nu på vad det är under den här röda, va? Ja. Ja. Jag har gjort. Ja, vi ska bara liksom verkligen konfirmera att det är den också. Ska jag spela färgfemman, du och jag? Och har du varit med oss hela programmet? Ja, va? Ja, har du? Ja. Ska vi se. Ja. Du vet hur det funkar, du väljer siffror och så håller du på med det tills det blir två likadana färger. Då är det inget roligt längre. Nej. Nej. Vad ska vi börja med? Vad börjar med 21? Nu börjar jag med 21. Den har vi här nere till vänster. Ja. Nu öppnar den och då får du dig till livs kläder för 5 000 kronor. Det var en bra början. Nej. Ja. Okej, vad kan vi tänka oss för nummer nu då? Kanske nummer 13. Tror du på nummer 13? Titta, de vet någonting här på läktaren, ja. De vet förmodligen samma sak som du. Nämligen att det var ju där det var Volvo V70. Ja. Det är väldigt bra spelat, du. Bra, Eva. Nu har du lite kläder och så du kan rigga dig snyggt när du ska åka i din nya bil. Ja, det kan vi göra. Vilken nummer ska vi ha nu? Kanske vill jag gärna ha nummer... Det är inte slut än, vet du. Vad sa du? Förlåt, nummer? Nummer 10. Nummer 10? Är du norsk? Är du bördig norsk? Jag är norsk. Ja, det är härligt. Det går fint, vet du. Ja, men titta här, det blev samma färg. Lila och lila, det gillar vi inte. Då vänder vi den tillbaka. Och så kommer vi fram till att det bara blir två grejer. Men sicka grejer. Kläder 5000 och en hybrid. Jag är så nöjd, så nöjd. Ja, du, det förstår jag mycket väl. Fantastiskt. Ja. Stort grattis. Jo, tack för det. Ja. Ha det gott och kör försiktigt nu, du. Det ska jag göra. Ja, det är bra. Hej, hej, Eva. Tack, perfekt. Tack. Tack ska du ha. Nu ska vi se här då. Nu finns ju miljoner någonstans också. Och det är ju bara frågan om var. Kan den vara på nummer 12? Nej, där var den inte. Det var ju kläder och grejer. Nummer 8 då? Nej, det var också kläder och grejer. Så det var ju... Nu kommer vi att bläddra om det alltihopa här till nästa vecka. Så tro inte att ni lär er någonting. Nej, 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 nej. Det var den på nummer 17. Okej? Okay? Så ni vet att den fanns. Det är bara därför vi visar detta. Så ni förstår att vi inte busar med er på något vis. Nu ska vi ju göra finalspelet här. Och det är bara den vanliga frågan. Med vem ska vi spela finalspelet? Ja, det var 5 finalister. De drar jag för er nu. Och det var bland dem det stod Maria Eklund, Uppsala, en av de 5. Rune Johansson, Svenljunga. Inger Fält, Leksand. Kenneth Engvall, Värnamo. Inger Engman i Västgötska Sjöntorp. Någon av de 5 blev det. Och här får ni svaret. Vem? Vi är i Värnamo, den småländska bruksorten. Här finns gruppbostaden Växjövägen och där bor vår finalspelare Kenneth Engvall tillsammans med andra förståndshandikappade. Kenneth jobbar i skogen på dagarna och där hugger han ved och rensar sly. Han är också en bowlingfantast av stora mått. På somrarna umgås Kenneth mycket med sin bror Tommy. Dels i sommarstugan utanför Falkenberg, men de har också rest till Kreta tillsammans. En resa som Kenneth vann, på en bingolott. Och eftersom bingolotten var en dubbellott så fick även föräldrarna följa med. Nu är Kenneth i bingolottostudion för att spela finalspelet. Och här är han, Värnamos turgubbe nummer 1, Kenneth Engvall! Tjena Kenneth! Hej! När jag såg det här nu så blir jag lite nyfiken här, Kenneth, på den mackan. Äter du någonsin sådana mackor? Ja. Du gör det? Ja.
Men du tar isär den lite, va? Eller är du så stor? Nej, du tar isär den lite. Och får i dig hela den? Ja. Som en vanlig lunch? Ja. Ja, det är väl det som jobbar med skogen, blir man hungrig. Och sen jag undrar också en annan grej. Spelar mycket bowling? Ja. När du får till en strike, har du någon speciell segergest liksom? Som fotboll? Nej. Du bara kör på liksom? Ja. Okej. Okay. Så är det. Nu är det säkert, siffror är inte din bästa gren. Nej. Så du har med dig brorsan Tommy. Ja. Välkommen hit du också, Tommy. Tack, tack. Så går vi bort här och så gör vi detta racet nu. Pengar kan det bli, och pengarna blir ju dina då i så fall, som du förstår. Nu ska vi först ha ett kort här som vi ska utgå ifrån. Vilket ska det vara, Kenneth, Tommy? Kenneth pekar. Vilket kort ska vi ta? Börjar vi med det, vänder jag upp det, och så är det det som spelet börjar kring. Det där var ett väldigt bra val, för att det var lågt. Här handlar det om att gissa högre eller lägre i klöverkort från 2 upp till S. Vilket är nästa kort som vi ska vara lite nyfikna på? Du får peka. Du tar på den där, Kenneth. Och lägger det där, och så berättar jag för er båda nu då. Att förutsättningarna här är att vi har en herrans massa kort som är högre, 11 stycken. Och vi har ett kort som är lägre. Och jag frågar er om ni gissar högre eller lägre. Då tar vi högre. Ja. Klokt val kan jag säga, rent statistiskt för det. Ni går på högre än klöver 3. Och har ni rätt i det, så har ni en kvarts miljon kronor. Vi vänder och ser att... Jajamän! Ni hade rätt. Ni står på en kvarts miljon kronor. Och det var också ett ganska bra kort, för det låg nära där. Vilket är nästa kort som vi ska intressera oss för? Där borta. Kanon. Snirkla runt det där. Förutsättningarna nu då är att ni har 2 som är lägre än 5. Och ni har en hel massa, 9 stycken, som är högre. Vad vill ni satsa på? Högre eller lägre? Högre var ju bra. Mm. Vi tar det igen. Mm. Okej, högre. Det är klokt. Högre än klöver 5 för ytterligare 250 000. Nej! Har ni sett på maken? Rackan! Det är mycket pengar då. Mm. Ja, men det är ju så här, va, att man får lov att ha fel en gång. Mm. Så ni hade ju de här 250 000. Ni har förverkat ett fel. Och så står ni på klöver 2. Och då vet vi en sak. Att under klöver 2 finns ingenting. Så jag frågar er. Ska vi ta en chans till? Vi tar höger igen. Ja. Ett kort som vi ska intressera oss för. Vilket ska det vara? Detta lägger vi fram. Ni har 250 000. Ni har haft ett fel. Ni har inga kort som är lägre. Ni har bara kort som är högre. Vad gissar ni, Tommy och Kenneth? Helt klart. Gissa på högre. Högre än klöver 2 för 500 000 kronor till er. Jajamän! Klöver knäckt. En halv miljon kronor har ni nu. Kan ha förverkat din möjlighet att göra fel. Om du fortsätter och gör fel, så kan ni sjunka ner till 100 000 kronor. Det ska ni veta. Vill ni stanna här? Vi är jättenöjda. Eller hur? Ja. En halv miljon, ja. Grattis. Ni skrattar, är lyckliga till den här halva miljonen. Ja. Vi stannar här. Ja. Ingen tvekan om det. Då säger vi så här. Stort grattis. Mycket bra spelare. Klokt beslut, tror jag. Värdechecken här. Du vet, det har du sett på tv. Jag lånar din rygg. Den är... 5. Ja, nu ska det vara. Nu får jag göra rätt här med nollorna, vet du. Nu blir det väldigt många. Jag gör det en gång till här, alltså. Det blir väldigt många nollor. 500 000 kronor ska det vara. Inget snack om det. Nu tar det Lotta där, men det går bra med håra där med, vet du. Det funkar i alla banker. Jajamän. En halv miljon kronor till skogshuggan med de grymma Dagobert-mackorna. Stort grattis till dig. Låt mig ge dig en kram. Nästa vecka har Bingolotto medicinen mot regn och rust. Vi lottar ut hemmabio, kläder och heminredning. Och den som verkligen vill mota höstolig grind kan vinna solresor till Madeira, Azorerna och Egypten. Eller kanske 3 miljoner kronor kan värma. Det kan du vinna i finalspelet. Så skaffa lotter till den 25 oktober. Prognosen lovar vinstregn.
Ja, nu är det så här att ni ser inte det, men de gråter av glädje där bakom mig. Och det är stort när man får vara med om detta, Lotta Engberg. Du får ta semester lite oftare, för jag tycker det här är roligt att få chansen att dela ut pengar. Det är riktigt roligt, och det är bingolotto när det är som bäst. Nästa vecka har vi såklart en huvudgäst, och det är den här unga damen som har vuxit upp och blivit vuxen. Kan ni se vem det är? Det är 2 sekunder kvar att gissa. Ja, man kan möjligtvis det där i blicken ändå, alltså se att det är Eva Ryberg. Hjärtligt välkomna och titta då, det blir naturligtvis extremt underhållande. Och programledare nästa vecka är den här tjejen, hon hjälper mig här några veckor, eller kanske det är så att resten av säsongen, eller kanske det är så att hon är kvar här resten av livet. Då är det. Lotta Engberg är extremt mycket välkommen tillbaka. Och nu säger vi extremt mycket välkommen upp på scen, för några av oss som inte hade chans på de stora pengarna här idag, så är detta en höjdpunkt, och kanske programmets höjdpunkt, nämligen Lili och Susi i sin brottarhit från 80-talet, Oh Mama. Tack för mig. Oh mama, can't you tell if he wants my love? Will you?
Bingolotto, det enda lotteriet som stödjer din lokala klubb eller förening. Bingolotto presenterades av Solresor, Folkspel, föreningslivets eget spelbolag, och Volvo Personbilar.